låten är att uppmärksamma mer problem än de vi har här i Sverige. Okej. Okay. Och göra en fet låt. Lite mer globala ämnen liksom. Okej, okay, vi kör då. Come let me tell you about the story that we already know. The world's getting out of your up your danger zone. Wicked people, them want to control your soul. They want to take over the whole. Spill sun globe, them are the reason why so many people never grow. The reason why so many picking here have no home. Babylon secret societies, man of the unfold. Elizabeth, England and Pope down around them want to yam up my flesh and chew on my bone. Sucking vampire, you better leave I alone. I'm a okej, vi kör då. Man kan inte göra något annat än att bli förbannad när de inte syns. Vi kan inte gömma oss, inte backa längre, så vi gör en låt i vårt folk. Jag och i Palestina, jag och de grinar, för ingen av barnen där kan skina. Är det din dokumentär eller? Chuck, sorry, dokumentär. Rise and fall. Du kom till Redline sen vi dog ut nu. Det här är höjdpunkten, förstår du? Även telefonen här? Efter det här kan du bara gå. Det är min telefon. Ska men den var. Ska du baxa den? Flums, investera alla kunder åt alla, vi har dräller, standard och bubbel, charra, jag hassla. Buller och piller, jag ungarna springer, hämtar innen och dubbla para och bara hassla. Gå som hastare, tills hasta livet, hasta dig. Jag hassla, vi är hastade i livet som är fastade. Vi har precis spelat in här i världens tyngsta studio. You know where, Redline, Vi spelar in 3 stycken låtar till våran skiva. Vi kommer inte att säga titlar på grund av alla läcker. När kommer skivan då? Masse vet vem som läcker. Jag har aldrig läckt en låt. När kommer skivan då? Den kommer släppas i januari. Tidigt i januari siktar vi på. Så nu vi kommer okay. Jobba ordentligt nu de närmaste veckorna. Okej. Okay. Vi ska ge en skiva, jag lovar. Sluta misstro oss. Det kommer nu.